Ordningsvakter som arbetar i Storstockholms lokaltrafik utbildas nu av polisen i hur de ska agera vid ett terrorattentat. Hittills har runt 250 ordningsvakter utbildats och på sikt ska alla vakter som arbetar i och kring tunnelbanan samt resten av lokaltrafiken få. Går den här utbildningen, uppger Ekot. Vid terrorattacken på Drottninggatan i april förra året var ordningsvakterna bland de första på plats och bistod sedan polisen med att bland annat spärra av centralstationen.